is gray. The weather is so gray. But it feels much better when you have one of these. Look at this little girl. Is it a girly girl? Praying, baby. You wanna get down? We got a puppy! We got a puppy! Puppy love! Can you just bring a little? Vilken succé. Hon bara klev ur tröjan. Ja, den lämnade upp.
Följer mig vart den är. Ja, jag ser det. Taggad från så fort hon har rätt sina pinnen här, vart han släpper den. Perfekt.